Hej, Lars Klannemark heter jag och representerar Sioux här i Sverige. Sioux är då ett renodlat paddelmärke med sitt huvudkontor nere i Madrid i Spanien. Idag har vi två toppspelare på här sidan i form av Stupačuk och Sanjo, och på damsidan har vi Patti Laguna. Sioux har då alltid varit känt för att vara ett varumärke med flera olika familjer och modeller, men till 2024 har vi då valt att dra ner det till fyra huvudfamiljer, eller franchises som vi kallar det. Och det är då Phoenix, och vi har då Elektra, och så har vi då Diablo här, Sanjus, och sen har vi då Trilogy. Och idag då så är jag i Sledapp i Sollentuna tillsammans med Niklas Baracke, specialisten. Där vi ska fördjupa oss i främst Pro-modellerna. Så jag lämnar över ljud och bild till Niklas. Tack! Hej på er. Niklas här på racketspecialisten. Idag befinner vi oss på paddelbanan tillsammans med Sioux och har provspelat deras nya racket här för 2024. Det är fyra olika serier som är deras liksom main-serie som de släpper. Och i de här serierna så finns det lite olika steg med Pro-variant. Man jobbar med en Light-variant kallat som är lite enklare, lite take-down på toppmodellerna. Och sen så har man Go-serien då, som är de lite mer, vad ska man säga, nybörjarvänliga racketerna. Vi har fokuserat på de fyra racketerna i Pro-serien. Jag tänker att vi hoppar in och pratar om det första racket direkt. Och då har vi då den som heter Trilogy Pro 4. Det är då ett rack som kommer med 24K kolfibertrådar i själva slagytan. Man jobbar med en kärna som är mediumstyv inuti. Och formen är kallad hybrid då, men jag skulle säga att det är lite mer kanske en kombination mellan rund och droppformad. Vikten är på 355 till 375 ungefär i diffen. Kollar vi på balansen på racket så ligger den ungefär en medelbalans skulle jag säga. Utöver det så har vi lite extra grejer på racket. Vi har till exempel då shockout-dämparna som sitter på. Som då gör att du helt enkelt får lite mindre vibrationer då du väl träffar bollen. Och vi har också det speciella greppet som då gör att också det blir lite skonsammare mot armen. Och någonting som jag tycker är väldigt skönt. Just för att du inte glider så pass mycket om du svettar om handen. Men det bygger inte riktigt upp lika mycket som till exempel ett Hessacore gör. Utöver det så har vi också en struktur på slagytan på Trilogy Pro 4 som är då som rätt ordentliga typ av knottrar liksom, som då gör att du får ett extra grepp på bollen helt enkelt i spel. Men mest intressant är väl hur den här känns att spela med. Det här är ett racket som jag verkligen kände från första slaget att vara ett racket som kändes väldigt komfortabelt och något som jag blev vän med väldigt, väldigt snabbt. Väl i bakplan så fick jag väldigt bra känsla. Jag tycker att racket kändes väldigt starkt. Just med de här 24K så upplevs den väldigt stark och solid. Dock, man kan bli lite lurad där. 24K, många tänker att det är ett jättestyvt racket. Av de här fyra provvarianterna som jag kommer prata om så var faktiskt det här det som jag upplevde mest skonsamt. Så även om det kom lite fel till träffen ifrån bakplan så tycker jag att den kändes väldigt förlåtande och trevlig mot mig. Och fick mer kanske nyttja av det i lobbarna, i lite luriga bollar, alltså mer i touchspelet från bakplan. Tycker att den upplevdes bättre och jag fick bättre effekt utifrån den jämfört med om man pratar om att försöka ta nät och gå mer på kraft. Så kanske jag saknade det lite. Så bättre i touchspelet jämfört med farten ifrån bakplan. När jag kommer fram på nät så uppskattar jag verkligen hur den kändes. Den känns väldigt härligt balanserad i handen. Jag tycker likväl som i bakplan att även om det kommer lite fel i volleyn så får du en väldigt, väldigt skön och härlig träffkänsla. Den svarar väldigt distinkt och snabbt vilket gör att du får ganska bra fart och tryck. Trots att den då känns ganska komfortabel och mjuk för att vara 24K i träffytan. Också i overheaden så tycker jag att jag hade jättetrevlig känsla i till exempel bandejan så fick jag väldigt bra precision och känsla och bollen studsade inte upp så mycket. Mycket då tack vare den här typen av struktur på slagytan. Och då jag väl tryckte på så kände jag att jag behövde kanske inte få den där klockrenaste träffen. Utan bara jag tryckte på ganska okej så hjälpte racket ganska mycket faktiskt med farten och kraften i just smashen. Så det behöver inte vara liksom expertspelaren för att spela med den här racket utan jag kan rekommendera racket en ganska bred range av spelare som motionärspelaren eller de som är lite bättre som i grund och botten kanske vill ha en kombination mellan fart och kontroll men som jag då ger bäst beröm kanske i det här lite mer kontrollspelet och lite mer touchspelet och ute efter mycket känsla i ditt spel. Nästa modell så har vi då Diablo Revolution Pro 3. Det här är då racket som Sanjo spelar med på touren. Och är då ett rack som kommer med 15K kolfiber i slagytan. Man jobbar här också med en mediumstyv kärna. Och samma sak här med den här hybridformen och medelbalansen på racket.
Mest intressant är väl lite vad som skiljer den här då mot Triologyn, hur jag upplever den. Jag tycker med det här racket att jag fick lite mer fart jämförelsevis. Det är fortfarande ett racket som, man ska inte lura sig, den bygger mycket på touch och känsla. Jag tycker jag fick väldigt bra kontroll. Men det kom lite fel i träffen med det här racket, trots den ganska styva slagytan och kärnan, så upplevdes den också ganska förlåtande och snäll mot mig. Jag tycker att jag fick bra känsla, bra precision i mina lobbar och liknande från bakplan. Men jag tycker kanske att den här svarade lite bättre i just det här spelet. Då motståndaren blir lite kort och du ska ta över nätet och kliva framåt. Så tycker jag att det fick lite mer fart i den här jämfört med Triology-modellen. Men fortfarande ett racket som sagt var i det defensiva spelet kändes ganska trevlig och komfortabel. Väl framme vid nät, man kliver på bollen och går lite mer på offensiven. Så ger den här samma sak där lite mer förlig kanske i det här lite mer offensiva typ av volleyspelet. Då du ska pressa ner motståndare lite mer. Den var fortfarande helt okej i touchspelet, i stoppvolleys och liknande. Men återigen, Triology kanske att föredra om du är en sån som spelar mycket mer luriga typer av volleys. Så bättre kanske för dig som trycker på lite mer, men som ändå då inte bara vill ha fart och kraft utan också vill ha lite känsla kvar. Väljer overheaden så svarar den ungefär likvärdigt skulle jag säga. Samma sak här, du behövde inte bomba få för allt du kan, utan racket hjälpte dig ganska mycket med fart och kraft då du väl tryckte på i smashen. Och jag hade också väldigt, väldigt trevlig känsla i overheaden då du spelar lite mer lugnare slag om jag vill hålla nätet kvar på plats då. Så mycket komfort och mycket precision i det här racket, trots att i grund och botten så ger den här lite mer fördel i det här offensiva spelet jämfört med Triology-racket. Nästa modell så har vi då Electra Pro SD3. Den kommer ganska lik i spesen med hybridform på den här också. Kommer med medelbalans, men här skulle jag vilja säga att jag upplever att balansen kanske ligger lite högre upp jämfört med de andra två jag pratat om. Kikar vi på uppbyggnaden så är det också 15K kolfiber och den här mediumstyva kärnan inuti. Förlåt, det är faktiskt en Eva Hard i den. Det kanske kommer förklara lite då jag ska berätta om hur den känns att spela med också. Helt enkelt att den är lite hårdare i själva kärnan. För det här racket tycker jag ifrån bakplan så händer det inte riktigt lika mycket med den här modellen som det faktiskt gjorde med de andra två. Jag fick jobba lite mer för att få fart och kraft på bollen. Den kändes lite styvare, så kom jag fel så var det här helt klart av de här modellerna det som kändes lite svårare utifrån sweet spot. Däremot så kommer du rätt i träffen så kommer du känna av den här känslan som jag gillar väldigt mycket, som är väldigt solid. Du känner att racket svarar väldigt direkt för dig. Så mycket precision och mycket liksom, vad ska man säga, att du känner att du gör jobbet med att racket gör jobbet åt dig i form av fart ifrån bakplan. Väl du kommer fram på nät så tycker jag att den var väldigt skön i det här spelet då du ska ta över nätet och gå på lite mer. Alltså, då du, istället för att ha balans på hälarna utan istället luta dig framåt, trycker på för att ta nätet. Då svarar den här väldigt fin då du själv går på med mycket kraft och gör mycket själv som spelare. Och du väl är framme vid nät så känns den här otroligt, otroligt härlig. Framförallt i det här volleyspelet där du ligger och trycker på ganska mycket. Som till exempel för mig som är en tennisspelare i grunden som gillar de här lite mer tunga, hårda volleyserna, så upplevde att den här svarade väldigt bra i form av fart och kraft och tyngd helt enkelt i spelet. Även i smashen så kände jag här att jag fick kanske ännu lite mer fart jämfört med vad jag fick med de andra två modellerna. Och det tror jag beror på att balansen är lite, lite högre upp och också då den här hårdare kärnan som verkligen känns, så svarar den lite mer distinkt och mer kraftfullt då du väl trycker på. För er som har spelat med den tidigare ST2an så skulle jag dock säga att totalt sett så kanske det här racket inte riktigt ger lika mycket fart i lite lugnare spelet, för att du måste jobba mer själv för att få ut farten ifrån det. Så kanske lite fördel med kontrollen i bakplan, men den kommer svara bättre i form av fart och kraft då du väl trycker på och är en ganska duktig spelare med bra teknik jämfört med ST2an då, tidigare versionen. Sist men inte minst av de här fyra stycken serierna så har vi då Fenix-serien och då är det då Fenix Pro 4. Det är då ett rack som kommer med 21K kolfiber, så väldigt styv typ av kolfiber och påkostat i slagytan. Här jobbar man också med en väldigt hård kärna inuti. Utöver det så är det en speciell form på det här racket, utöver den otroligt läckra designen som man måste säga att det är. Men det är en speciell form på den som jag skulle kanske snarare lika kanske med en diamantform, men med den här speciella utformningen så ska den då ha lite större sweet spot jämfört med de flesta diamantformade racketar ute på marknaden. Så lite en egen typ av form. Balansen ligger också högt upp på racket för att ge dem mycket fart och kraft. Och det här är ju då racket från Siux som då ska vara för den offensiva spelaren som kan spela på backhandsidan. Jag tycker i bakplan, jag brukar gilla racket som ändå kan ge rätt mycket fart och är väldigt styva. Men jag hade fast lite svårigheter, framförallt om jag fick mycket tryck på mig, om motspelarna hade
nätet och spelade med hårda tunga volleys, så kände jag att det var lite tufft med den här topptunga balansen och den här riktigt styva typen utav slagyta och kärna inuti. Så gjorde det att jag fick väldigt mycket fart och kraft tillbaka ut, vilket gjorde att det var lite svårt att hitta kontrollen och precisionen. Så klart också, när du kommer lite fel så kommer du känna av att den upplevs lite tyngre än de andra modellerna. Så helt klart i det defensiva spelet, om du får en spelare som är den defensiva pjäsen i laget, så kanske inte det här är det rakt du ska titta på. Däremot är du backhandspelaren som jobbar mycket för att ta över bollen, hitta nätet och övervinna liksom advantage i poängen, så tycker jag den här var riktigt, riktigt härlig och du känner verkligen av den här tyngden och kraften. Väl framme vid nät också så upplevde jag att den kändes väldigt, väldigt stark, solid. Det bästa racket utifrån de här tunga och mer kraftfulla volleyserna, så levererar den riktigt, riktigt härligt. Jag tycker också, för att vara då diamant slash lite speciell form, så upplevde jag ändå att även om det kom lite fel så känner du inte av vibrationer eller liknande. Det var mer snarare att du får väldigt mycket fart utifrån helt enkelt, vilket kan vara en nackdel för vissa, men är du ute efter det så kommer du verkligen gilla det. Men det är värt att nämna att den inte är jättesvår utifrån om du är rädd för vibrationer och så, utan den kändes helt okej vart du än kom i träffen, men du måste då hantera den fart som kommer utifrån det. Väl i overheaden såklart så var den här absoluta favoriten. Jag behövde inte alls göra allt för mycket själv, utan med den här balansen uppe till och speciella typen av slagyta som är väldigt styv, så hjälpte racket till väldigt mycket och jag hade extra lätt att få ut bollen i mina till exempel kick-smashade slag. Kommer också med en ordentlig struktur. Det är inte riktigt nämne på Stupas är såklart att den fortfarande också kommer med den här sandpappersstrukturen på då. För lite extra effekt och helt enkelt ska göra att du får lite mer grepp på bollen. Men det var de fyra racketerna. Jag kan nämna också att vi hade faktiskt en till som jag var väldigt fundersam på att spela med. Och då är det då i Light-serien, alltså Takedownen från Pro, på Phoenix som hade med på banan också. Den kommer då med också en hård kärna, men med 3K kolfiber istället, så mjukare i slagytan. Utöver det är den väldigt lik med balans, med den här strukturen på slagytan och liknande. Men helt klart så är den här en lite mjukare alternativ. Så är du en backhandspelare, gillar Sioux racket här och vill prova på ett racket som ger dig mycket fart och kraft, men kanske inte har kommit allt för långt i din paddelkarriär, så ta en titt på den här modellen, för den blev betydligt snällare mot dig. Då du kom fel så kände du inte av att den gav lika mycket kraft, utan du fick lite bättre kontroll från bakplan. Men jag tycker fortfarande att den svarade helt okej i form av fart och kraft. Speciellt för dig då som kanske är lite mer motionärspelaren och inte riktigt har spelat allt för mycket paddel i ditt liv. Men nu har de modellerna jag hade att presentera här idag. Har du någon fråga om de här racketerna, vilket skulle passa dig bäst, eller kanske lite frågor om de här play och go-varianterna? Jag som vanligt kontakta oss på racketspecialisten, så försöker vi guida er så bra det bara går till rätt racketvad där ute på paddelbanan. Tack för mig!